I dagens avsnitt av projekt Camaro tänkte jag vi skulle gå igenom mitt senaste projekt som jag har påbörjat. En Camaro från 1968 som man får väl kalla det barnfind för jag tror ungefär 13 år sedan. Ute på en parkeringsplats. Den hade säkert stått där några år för när sonen som hittade den och tipsade mig så var den i ganska dåligt skick. Och jag förstod att det var även andra som hade tittat på den. Så jag försökte kontakta säljaren med hjälp av registreringsnumret. Jag fick fram ägaren via Transportstyrelsen. Och ringde och skickade några meddelanden men fick inget svar. Efter en tid var bilen borta och jag antog att ägaren hade antingen sålt den eller börjat renovera på den. Jag berättade för en bekant som bor i närheten av där bilen fanns att jag hade sett bilen och undrade om han kanske visste något mer. Och av en tillfällighet så var det hans granne som ägde bilen. Så han lovade att prata med grannen om bilen och att jag var intresserad av att köpa bilen. Han kom tillbaka efter några dagar och sa att nej, han var inte intresserad av att sälja den utan skulle behålla och renovera den själv. Tiden gick och efter ungefär 13 år så hörde min bekant av sig och sa att grannen funderade på att sälja och jag var välkommen att kontakta honom och titta närmare på bilen. Så jag gjorde så och bilen hade då inte börjat renoveras utan den hade flyttats ifrån parkeringsplatsen till en tomt där den hade stått utomhus under en presenning under alla år. Vilket gjorde att den hade då blivit i ännu sämre skick. Men en Camaro är alltid en Camaro och frestelsen blev allt för stor så givetvis så köpte jag bilen och lovade att jag skulle uppdatera säljaren löpande på vad som hände med den och förhoppningsvis kunna erbjuda en provåkning i den nyrenoverade bilen så småningom. Så att det där med att det finns barnfinds även i Sverige, det verkar vara så. Det gäller bara att ha väldigt stor tur att hitta dem. Så vad har jag då gjort på bilen så här långt? Det första grejen jag stötte på det var att identifiera bilen. Och det gjorde jag tillsammans med ägaren. Och att identifiera en Camaro, det börjar man med att titta genom vindrutan på förarsidan. Så finns det en liten platta som anger ett nummer. Och det talar om lite grann vad det är för bil. För det första så är det numret man har bilen registrerad på. Så det gäller ju att papperna stämmer överens. Med hjälp av vindplåten som den kallas så kan man då utläsa lite information vad det är för bil. En sak som skapade lite förvåning det var när jag jämförde vindplåten med Coldtag. Alltså den plåten som sitter på torpedväggen. Då brukar de första numren stämma överens som finns här nere. Men det gjorde det inte på den här utan det stod 123 på vindplåten och 124 nere på bodytaggen eller Coldtaggen som man kallar det. Och det där känns lite konstigt. För att normalt är det så att 1, 2, 3 det står för att det är en Chevrolet Camaro med en 6 och 1, 2, 4 att det är en Chevrolet Camaro med V8. Och här var det då lite intressant att fördjupa sig i vad orsakar det här. Så efter lite kontakter som jag har så visade det sig att på 68 så stämplade man bodytaggen med 1, 2, 4 även om det var 6-cylindriga motorer i. För att verifiera att det inte var bytt vindplåt. För när jag tittade närmare på vindplåten så såg jag att den var utbytt med popnitarna i alla fall. Så att säkerligen har det kunnat vara samma vindplåt men man har inte originalpopnitarna kvar. Så det gjorde mig lite fundersam och misstänksam om det hade bytts plåt på den här. Ett sätt att verifiera att det verkligen är samma nummer på vindplåten det är att ta bort ventilationsskallret framför vindrutan. Det sitter med några bultar så det är rätt så lätt att göra. Man får ta bort torkarna också. I bästa fall kanske man kan se det genom gallret. Men som regel är det smutsigt och överlackat. Men här finns ett nummer som ska vara identiskt med VIN-numret. Man kanske behöver slipa bort material. Nu gjorde jag det och
tidigare och sen har jag i efterhand lagt på lite grundfärg, rostskydd, för att inte det ska börja rosta igen. Men det visade sig att numret här stämde med vindplåten och då är det hög sannolikhet att man inte har bytt vindplåt. Så det är ett tips om du känner dig osäker. Jag gick igenom alla detaljerna och konstaterade att det satt en TH350 automatlåda, alltså en trestegslåda. Och det fanns det inte på 68 mer än att man hade en testserie. Så att det var bytt. Bakaxeln däremot, den stämde överens med numren, att det var en 68 års bakaxel som var 12-bultad med Pussy Traction Diff. Och det var nästan rätt på datumen. Man brukar säga att det ska skilja ungefär 1 månad som mest mellan delarna och tillverkningen av bilen. Men det kan skilja, så att där har jag lite jobb kvar att ta reda på om det verkligen är en original bakaxel till en 68. Men sannolikt har man bytt även bakaxel och bladfjädrar eftersom en 6-cylindrig bil aldrig hade 12-bultat eller 5 bladfjädrar. Det var enkel bladfjädrar och 10-bultat på dem. Så det finns lite intressanta saker på den. Det var givetvis mycket rost som på alla bilar. Det är därför jag har tagit bort framvagnen. För det är väldigt mycket rost. Jag håller på att laga på den. Och ska du köpa en första generationsbil så var noga med att kolla bussningarna och i framvagnen så att de är okej. Stor sannolikhet är att det har rostat sönder. Dörrarna var förhållandevis rostfria. Det var nog det minst rostiga på hela bilen. Men som du kan se av färgen så är de lånade ifrån en annan bil. En röd bil. Och jag kan gissa att det var även då man konverterade resten av delarna. Men det är bara min gissning, för det här gjordes i USA. Eftersom jag köpte den av första ägaren i Sverige och han inte hade ändrat någonting. Så är det så att allting har förändrats och bytts ut i staterna. Och det är ju ganska vanligt att man byter delar och bygger om, framförallt emblem och liknande. Så sätter man på SS för att det ska bli ett högre andrahandsvärde på dem. Det var mycket rost i bilen, säkerligen från början, för att man har bytt plåtarna. De här 4 plåtarna vid fötterna, både fram och bak, är utbytta mot vanliga raka plåtar som man har popnitat, sedan spacklat och lagt glasfiber på. Jag har tagit bort glasfiber nu. Men här är ju mycket arbete att göra. Man har också gjort ett jättehål vid växelspaken. Jag vet inte om man möjligtvis har haft manuell låda i den här från början eller bara tagit upp hålet. För som du ser så har man även täckt över med en massa andra plåtar som är popnitade för att minska det här hålet. Så jag har ingen aning om vad som har hänt här. Har du en teori får du gärna kommentera vad du tror det kan ha gjorts med den. Jag behöver göra i ordning inredningen såklart. Jag har gjort i ordning fram- och bakstöten och golvmatta som du säkert har sett i ett separat reportage. Så nästa steg blir då att lossa alla karossdelar och gå igenom, byta torpedvägg, golv och även bagageutrymmet som har både rostat samt bakskärmarna som är bytta en gång i tiden. Och här syns då ett antal sprickor i lacken utefter vad man har bytt skärmarna bak tidigare. Man har ju inte varit så noga när man har gjort arbetet, utan man har kapat av och känner man med handen här så är det en söm som går. Och sedan är det säkert mycket spackel här under. Hela bilen präglas ju av mycket fuskbygge och fuskreparationer. Så ser det ut på båda sidorna. Detta är den högra sidan och det är likadant på den vänstra sidan. Och även här på vänstra sidan så kan man se att lacken har börjat spricka igenom sönder här. Och det är förmodligen rost och spackel som har spällt här under. Och det kan man se, det följer linjen hela vägen här så är det en stor spricka. Så det blir till att kapa av den här plåten och byta hela bakskärmen på båda sidor. Bagageutrymmet är det samma sak med. Man har säkert varit och mixtrat lite grann och bytt plåtar. Det ser ut som var original, men under åren som bilen har stått ute
så har det runnit in vatten i bagageutrymmet, vilket är klassiker. Tätningarna håller inte. Och så lägger sig vattnet som en liten damm i bagaget och rostar. Som tur är finns det nyproducerade plåtar att köpa till det mesta på en gammal Camaro. VP Autoparts i Sverige säljer delar, men det går också att köpa från USA, men det blir då både kostnader i transporter och tull och moms på det hela. Så att det är värt att titta över den svenska försäljningen på VP Autoparts. De har väldigt mycket delar. När det gäller motorn, så när vi öppnade huven första gången och tittade på bilen, när vi gick igenom den, då fanns det ju en hel del förhoppningar om att det skulle vara en äkta 350-motor. Det var ju en del trimgrejer på motorn dessutom, så att det skapade ju förhoppningar att det var en gediget byggd 350-motor. När jag plockade isär motorn så gick jag igenom de olika numren. Kan du också se en separat artikel som jag gjort, hur man kontrollerar det. Och då konstaterade jag att det här var en 307. Så att nu står jag lite i valet och kvalet. Ska jag köpa en 350-motor som är ganska dyrt att göra? Som då ska helst ha matching number så nära det går. Det vill säga att jag har i varje fall att årtal är rätt. Det går ju inte att få en riktig matching number eftersom det bara funnits en motor som har varit det. Och den är säkert borta sedan länge. Och för övrigt så eftersom det gissningsvis var en 6-cylindrig motor så har man ju bytt ut det här sedan länge tillbaka. Men har du en 350 som du vill sälja som är något sånär matchande till min bil, så är byggd 68, så får du gärna höra av dig. Men kanske du också blir sugen på ett renoveringsobjekt och ger dig ut och leta. Har jag några tips på vägen till dig då? Ja, det tror jag. Jag har ju hållit på med Camaro i 40-talet år och renoverat ett antal. Jag började min största renovering med en 69 Z28 RS som jag renoverade under 5 års tid och sen så småningom sålde till Danmark. Men ska man då ge sig på en av den här så är det ju fullt genomförbart. Det kostar pengar, det får man vara beredd på. En del kan man göra på löpande räkning så att man jobbar ihop och sedan köper delar allt eftersom. Men det är bra att ha en buffert redan från början så du inte strandar på att pengarna tar slut. Du behöver ha en del kunskap beroende på hur du bygger. De här bilarna är lätta att renovera på så sätt att du kan plocka ner allting. Det finns reservdelar att köpa till det mesta. Och det finns manualer, underlag och forum och inte minst klubbar som du kan få god hjälp av. Så det är frågan om du ska bygga strikt original. Jag är ju inne på originalet, att det ska se så original ut som möjligt. Sen tillåter jag vissa modifieringar som är förbättringar på en bil tycker jag. Så att man bygger efter sin egen smak och tycke. Men ska man bygga original så krävs det ju en del kunskap hur detaljerna ska se ut. Så att man får det någorlunda rätt. På den här bilen så är det Butternut Yellow som är fabriksfärgen. Och jag kommer lackera den i motsvarande originalkulör när den blir klar så småningom. Jag hoppas du har haft lite nöje av att se mitt senaste projekt. Jag vet det är en del som har efterfrågat det här. När den kommer att bli klar och du kan se den i verkligheten vågar jag inte svara på. För det är ju som alltid ett projekt tar längre tid än man tror. Man är optimistisk i början att det inte är så mycket man ska behöva göra. Utan det är att fixa lite små detaljer, men allt eftersom man river ner så finns det mycket mer man vill göra i ordning. Har du några frågor så tycker jag du ska ställa dem i kommentarsfältet. Jag hoppas du gillar det här avsnittet och trycker på gilla-knappen. Och vill du se mer Camaro-relaterat material så ska du absolut prenumerera på kanalen så får du påminnelser när det dyker upp något nytt. Så lycka till och ha det så bra med ditt Camaro-projekt. Hej då!